Två timmar senare såg de hur strålkastarna från polisernas snöskotrar flackade över isen och närmade sig doppingön från havssidan. Två skotrar körde direkt i riktning mot fyren. Den ena körde upp på ön mot Fridas stuga och de stod i fönstret och såg hur den stannade utanför staketet. Två poliser steg av och gick mot lottstugan och med dem följde en tredje person. Nej, nu tror jag inte mina ögon, sa humlan. Ser ni vem som är med om. Det är Mons, ropade Julia till. Och innan hon hann säga mer knackade på dörren. Alex öppnade. Två poliser i grova skoterkängor klampade in i stugan. Den ene höll Måns i handen. Det var ni som ringde och anmälde att ni hittat en tjuvgömma för båtmotorer, eller hur? sa den ene polisen artigt. Vill någon av er vara snäll och följa med oss till platsen i fråga? Jag kan följa med er, sa George och försökte tala med djup röst igen. Den här pojken hittades på busstationen igår kväll. Han försökte sova där och han säger att han är kusin till er och vill tillbaka hit ut till ön sa den andra polisen. Stämmer det? Ingen har efterlyst honom. Kusinerna såg på varandra. Måns själv stirrade ner i mattan och såg ingen i ögonen. Humlan tyckte plötsligt så synd om Måns. Hon tog ett steg fram mot honom och slog en arm om hans axlar. Katterackan strök sig mot hans ben. Ja, vi är släkt på, på långt håll, sa humlan. Vill du ha en smörgås,